Startbilen rullar. Vi har klart för start tionde loppet. Det är cirka 100 meter kvar. Där går starten. Invändigt är det nummer 1, Tumalo, som inte är tillräckligt snabb, utan det är 3 Star Point Legacy som går till ledningen. Får i rygg nummer 1, Tumalo. I andra spår sen 2, Dragon. Är det via tredje nummer 4, Benno Mack. Sen är det... vi har dem i första kurvan. Och det är då Star Point Legacy som har täten. Kommer att vara i ledningen fram till första 5. I andra spår är det nummer 4, Benno Mack. Första 5, 16 och 6. Här kommer då via tredje på väg upp utvändigt ledarhästen. Det är då häst nummer 7, Biller the Kid Sense, som går först i andra spår. Invändigt som tredje häst, där är nummer 9. Andra ytter har nummer 4. Häst nummer 9 är Lady Perfect Tove, 4 Ben Romack i andra utvändigt alltså. Plaskar på bra där på innerspåret. Ledningen har 3 Star Point Legacy och en 17 och 8, det blev 1000 meter. Från kön så försöker häst nummer 5, Baron Hornline, att avancera. Den har med sig i spåren där häst nummer 6, Titan Arrow. Fram nummer 5, Baron Hornline, kommer upp på utsidan om nummer 3, Star Point Legacy, och då är vi på sista varvet. 1000 meter gick efter 17 och 8. Och det är då nummer 5, Baron Hornline, som försöker att pressa. Svarar invändigt, gör nummer 3, Star Point Legacy, med i draget på de där båda 6, Titan Arrow. Sen invändigt nummer 1, Tumalo. Den är invändigt rygg på hästen som är i täten. Tredje spår försöker då 6, Titan Arrow. Där är ryggar 4, Benro Mack. Då är det 6, Titan Arrow som går bra ut i spåren. Den ryggen 4, Benro Mack, och vi är inne på upploppet nu. Invändigt kan inte svara. Det är då häst nummer som leder. Häst nummer 6, Titan Arrow. Titan Arrow leder, kommer väl att glida undan. Har halva längden till godo på utvändig häst som är Benro Mack, och det blir ljus igen. 6, Titan Arrow. Den här gången Martin.